Skriver här igen. Här. K är lika med förändring i EE. Dividerat med förändring i X. Det är den som skulle titta. Och i A då. Så har vi förändring i X. Börjar med B. Det är 5. Och 1 igen. Minus 1. Och det är 4. B. Förändring i E. Det är E. Alltså 1. Förlåt. Minus 6. Negativ 5. Så C. K. Är lika med förändring i E. Förändring i E. Negativ 5. Alltså 5. Och förändring i X är 4. Det måste vara negativ 1,25. Om ni vill svara i på decimal, decimal form då. Men om det är blockform, det räcker med den här. Ser ni att det är negativ, den går ner. Från den punkten, den går ner. Så det måste vara negativ.